Vabbè, per darmi un po' come no, il conturno, perché siete tanti di lera, sono anche tanti di lera. Jag kunna rädda järnväg. Och sen gick jag till Kupolotski och sen sa jag som så att som var min företrädare på kommun som kommunalråd. Så sa jag som så att du Kurt, jag har tänkt göra någonting som jag tror inte ens att du tror på att jag kommer att klara av. Jag såg liksom på honom, ja, men vad är det nu han kommer med? Ja, jag ska rädda Västerdalsbanan, sa jag. Och då såg jag liksom lite på giperna på honom att men nu du Lander har du nog tagit liksom vatten över huvudet där. Men då sa jag också som så att det ska vara på ett kriterium. Och det ska vara att jag ska inte ha någonting att göra med dåvarande kommunchef. Utan jag ska få göra det här precis som jag själv vill och plocka de människorna jag själv vill i en arbetsgrupp. Så plockar vi ihop en arbetsgrupp och sen har vi stött på problem med Trafikverket och det har slutat med att det har varit riksdagsdebatter, det har varit påverkan med regeringsföreträdare, det har varit massvis med olika uppvaktningar och olika saker. Men det resulterade i att vi fick, Trafikverket fick riva upp sitt beslut. Man hade bestämt att man skulle lägga ner 7 banor i Sverige. De la ner 6 banor men de la inte ner Västerdalsbanan. Och det slutade med att Trafikverket istället för att riva ner rälsen så fick man skjuta till 48 miljoner mellan Rågsveden och Malung. Och sen så har vi fått 32 miljoner från någonting som heter Klimatklivet som Naturvårdsverket har. Och sen så har kommunen skjutit till ungefär 10-11 miljoner. Och sen så har vi rustat banan med att bilda ett bolag tillsammans med Lima och Transtrans besparingsskog, Mellanskog, jordägarna i Malung och sen kommunen och fiskareden. Det där bolaget nu driver då terminalen i Malungsfors. Och i dagsläget så går det ett tåg på fredag och ett på lördag och sen kommer det att gå vissa söndagar. Det kommer att gå ungefär 2 tåg i helgen ifrån Malungsfors. Och det har varit lastat i huvudsak med massa ved men också en del fliståg som har gått ifrån Malungsfors. Olle har kört upp ett par timmar tåg som han ska såga i fiskareden också. Så att det har gått ett tåg uppåt också. Vi tror att om det här håller i sig och som vi hoppas och önskar så tror vi att det kommer bli ungefär ett tåg om dagen som kommer att trafikera Malungsfors. Och det här är jättebra för då får vi ju av mycket av lastbilarna på vägen så att vi kan få turisterna att komma på våra vägar. Och sen får vi transporterna på järnvägen. Så att det är väldigt kort sammanfattande hur vi ligger till med järnvägen. Men då har ju jag gjort som så, jag har ju lite svårt liksom att släppa den tanken att man måste ha en järnväg till Sälen. Och jag gjorde ett utspel i Dagens Nyheter, det är väl så många som läser den tidningen, inte ens jag knappt. Här i jul där jag sa som så att vi måste ta tillbaka järnvägen till Sälen. Och det är väl nästa etapp som vi måste till nu och börja jobba med. Jag har sagt som så att målsättningen är att under mitt politiska liv innan det är slut så har vi en järnväg till Sälen. Och då brukar de flina och brukar skratta och de brukar säga och så ja. Det var så ni sa också när man sa att inte jag skulle klara av att se till att vi fick tillbaka Västerdalsbanan. För det var väldigt många som inte trodde på det. Men vi lyckades med det. Och jag tror vi kommer kunna lyckas med det här också. Så jag har börjat nu med näringen uppe i Sälen. Jag tycker att jag har dem med på det. Man måste utifrån det här med hållbarhetstänk och de diskussionerna när det gäller miljö nu liksom försöka och rida på den biten. Jag håller på med att jag har skrivit. Jag vet att du tycker inte om det där när du filmar.
Jag har skrivit till några politiska partier i riksdagen som jag vill få möten med kring den här frågan för att kunna förhoppningsvis komma vidare den här frågan med dem i riksdagen. Jag tror att det är ett projekt som kommer att ta 10-15 år, men jag tror också att det är som så att det är ingenting, det finns ingen som kommer att komma från Stockholm eller på något annat ställe till oss och kunna komma och säga som så att vi bygger en bana åt er. Utan här gäller det för oss att göra det här själva, precis som vi har gjort med flygplatsen. Annars kommer det aldrig att gå. Och då har jag sagt som så att vi har ju nu ett arbete i kommunen där vi ska göra en ny översiktsplan, som det heter. Så då ska man titta på hela kommunen, att man kan bygga fritidshus, att man kan bygga tomter, att man kan bygga skolor, att man ska kunna ha en framtidsplan kanske 10, 20, 30 år. Och då har jag sagt att en del av det arbetet måste vara att vi ska ta ut en järnvägskorridor så vi vet vart vi skulle kunna bygga en framtida järnväg. Och jag tror att det är som så att det går hyggligt att komma upp till Tandö. Sen måste vi hitta någon bra lösning. Du kan inte i en framtid åka 120, 130, 140 mellan kåkarna här uppe över Dalgången. Det är helt alldeles säkert. Och andra har över det på andra sidan älven genom Heden och Åkra. jag vet inte riktigt, men vi ska kolla på det där i översiktsarbetet. Det känns lite som att det kanske bästa hade varit att försöka hitta, om det är möjligt, någon väg där du går in, kanske myrarna bakom dig där Svensterhåga liksom går ut och sen kommer upp på skrå här någonstans och kanske kommer fram i kläppen. Men det där måste de titta på, de som kan, och titta på det. Och då har jag tänkt som så. Nej, men det får du reda på när du har den här gången. Men jag tänkte som så, vi måste ha en framtidsgrej hur vi då löser det här med material och sådana saker. Så vi måste börja förbereda ett sådant arbete också i den här översiktsplanen. Så att jag tror och är ganska övertygad om att får jag mandat att vara kvar och folket tror på att vi kan göra något bra tillsammans, och jag ork och jag är frisk, så om 15 år så har vi en bana till Sälen. Det är jag ganska övertygad om att det kommer att gå. Men det kommer att vara ett väldigt stort arbete. Det handlar om att kanske behöva vara nere i Bryssel och springa en hel del där och försöka liksom få EU-pengar. Det kommer att försöka få en finansiering tillsammans med staten på olika sätt och sen tror jag att vi måste på något sätt likt flygplats och försöka hjälpas åt med de pengarna vi har själva också, den här bygden på ett eller annat sätt. Då finns inte mer. Nej, men i boken 2035 den, ja, ska vi se, 14 februari, då kommer vi. Är lite mindre med folket. Men du får vara mästare på mig. Ja, jag hoppas och tror att vi ska kunna lyckas med det. Jag tror att vi kan göra det. Det handlar om att vi bestämmer oss tillsammans, att vi slåss för det gemensamt och att näringslivet tillsammans med oss från kommun, men också att vi på olika sätt liksom bildar opinioner kring den här frågan. Och klarar vi det nu, när det är så inne med just hållbarhetsfrågan och att man ska åka mycket järnväg, då kommer det nog att bli jättesvårt. Men vi är precis i rätt tid. Det är precis i rätt tid. Har du sagt det för 10 år sedan, då hade vi inte satt på järnvägen till morgon. Så att jag är ganska övertygad om att det där kommer att gå. Men det kommer att krävas en hel del arbete, och det kommer att krävas också en hel del tid. Ja, jag beundrar dig. Ja, det är jättebra att det finns visioner. Ja, nej, men vi måste göra det. Jag tror att det är en väldigt, väldigt överlevnadsfråga för oss långsiktigt. Vi kan inte bara liksom tro att
att just de här flygplanen kommer att rädda oss, utan vi måste ha andra möjligheter. Och det skulle också göra så att vi knyter ihop vår kommun på ett väldigt fint sätt. Man skulle kunna arbetspendla, man skulle kunna åka mellan Malung och Sälen och Lima och så på ett helt annat sätt än vad vi har idag. Så jag tror att det skulle vara en väldigt framtidsgrej, och jag tror också att det är möjligt. Jag var trygg att tåga kom till stanna i Malung. Det vet man aldrig. Man vet aldrig. Jag hade några fackliga kamrater från södra Dalarna, och de brukar alltid veta att det är våra åkten är förbi. Men vi får väl se vad det är. Sen ska jag försöka ge några saker som vi ändå försöker från kommunens sida att göra här och i Lima. Det oftast framställs det ju som att vi är väldigt dåliga på att göra saker här uppe i Lima. Jag tycker inte alltid det är riktigt hela sanningen. Vi har nu bytt alla vägbelysningslampor från Västra Tandö upp till Åkra i stort sett. Det är i alla fall till Beskupin. Och där har vi kunnat med satt upp nya lampor in till industriområdet här vid Ärnesheden, där det inte har funnits lampor tidigare. Vi har satt upp nya lampor alldeles också ifrån, i stort sett i kurvan där han bor, han timmar, vad heter han? Det kan du som är bäst just bli. Turesson, ja. Och fram till busshållplatsen nere vid, när de kommer från Västkustbilen och ner. Så att, och det där är pengar som har betalat varenda krona från kommunkassan. Ja, och det där är ungefär mellan 2 och 3 miljoner kronor som har satsat på det där. Så har vi då avsatt nu även för nästa år, för det här året 2 miljoner för pärrockern, som jag brukar säga, uppe vid skolan här. Där det har varit bråk om många år, och det kanske är någon av er som har någonting med att göra, då ber jag om ursäkt. Men vi har avsatt pengar här för att göra en positiv utveckling för skolans barn. Vi har påbörjat ett arbete när det gäller detaljplanen ovanför kyrkan. Och när bror och hans kompisar satt i fullmäktige, då bestämdes ju att det skulle göras ett område ovanför kyrkan där det skulle finnas boende eller tomter för permanent boende här uppe i Lima. Den planen blev tyvärr så fyrkantig så att i stort sett så kan vi bara bygga röda hus med vita knutar och små pröjsade fönster. Och det har ju gjort liksom så att det har varit flera som har velat bygga den uppe. Men då har detaljplanen sagt nej, så man inte kunnat få bygga den på grund av det. Och därför så vill vi göra om den och förhoppningsvis få folk att börja bygga där uppe. Vi har sålt några vad heter det, tomter som har ett strötomter i centrala Lima. Vi har sålt en, tror jag, är klart nu, där eventuellt en person vill bygga också. Så att vi har tagit fram alla tomter som finns. Vi tittar också på vad man skulle kunna göra här bakom fotbollsplan. Har vi ifrån kommunen en ganska fin mark här, om man ser från Gullkusten, de tomterna som finns där, och söderut, så finns det en ganska fin mark här där vi har tagit med isområden som man skulle kunna bygga i strandnära lägen. Där hoppas vi att vi kanske skulle kunna få fram en 4-5 tomter för de som vill eventuellt bygga här. Vi har tagit fram i isområdet på västra sidan, alldeles vid brona i Linneshösten här, har vi också tagit fram att där skulle man kunna göra ett antal tomter. Men då är det del av den marken privat ägt, så det hänger ju också del på de privata vill göra tomter där. Vi har köpt in där, ja, vad namn ska jag nog. Jag säger Florenser, ja, men ja. Det var det gamla Konsum, det var gamla Konsum uppe i Lima, har ju fått en diskussion och tryck på
på att det här har inte sett bra ut. Man tycker att vi måste göra någonting åt det här området. Och då har vi från kommunen gått in och köpt det där. Och vi har tänkt oss att vi ska riva det där. Men jag kan också säga som så att det finns intressenter som kanske kan tänka sig att bygga någonting på den här platsen. Och det skulle vara väldigt positivt tycker jag. Det finns om man bort någonting som ser väldigt anskrämligt ut. Och delvis så skulle det kunna bli någonting bra. Mm. Och sen har vi varit med, fast ingen tror det, så har vi varit med ändå i ärobadet att ha tagit fram en hel del med pengar för rivning av Kullerstinagården. Vi har också bidragit med pengar för reningsanläggningen i ärobadet. Så jag tycker ändå att under de här åren som jag har varit kommunstyrelsens ordförande så försöker vi göra saker i hela kommun och positiva saker som jag hoppas långsiktigt ska kunna bli bra här för er i Lima och den här regionen också. Så att det är väl lite snabbt vad som händer där. Sälenområdet, det kan ni själva, så det är ju helt otroligt. Här säger ju näringen nu framförallt eftersom att flygplatsen gått till, så säger näringen så. Vi kommer och vi vill investera cirka 4-5 miljarder i våran kommun under 10 år. 4-5 miljarder, det är liksom inte småpengar. Och det byggs nu liksom ett hotell i Hundfjället med cirka 700 någonting. Jag tror 780 bäddar eller sånt. Jag brukar säga slafsigt att det är 900 eller 800 bäddar. Och det skulle innebära att vi skulle kunna ta in 8% av våra kommunala befolkning på ett hotell. Det är fantastiskt. Och Stöten bygger hotell. De har tankar på utbyggnad på fler liftar. De håller på för fullt. Kläppen håller på att utvecklas. Jag har sett den här säsongen. Har varit fantastiskt. Och väl aldrig var så mycket folk här uppe som det har varit den här säsongen. Så att vi är i en bygd som inte behöver skämmas över. Det är fantastiskt hur mycket det händer och hur mycket arbete det skapar på olika sätt. Så jag tycker vi ska vara enormt stolta över det som har hänt och det som kommer att fortsätta hända. Och då är jag tillbaks nästan där jag började. Det största problemet vi kommer att få, det är att vi måste se till att vi får hit folk som kommer att kunna vara här och jobba på olika sätt. Det är inte bara vården, utan det ska stå någon i lifterna, det ska stå någon som håller på och gräver vatten och avlopp, det ska vara någon som finns i skolan, det ska finnas någon som liksom finns på kontor och sådana saker. Och där, det kommer bli en business för vi måste se till att få hit fler människor. Vart de sen ska komma ifrån, det spelar ingen roll, för vi behöver ha hit dem så att vi får det här att rulla igång. Och sen har jag sagt som så att nu har vintern blivit så stor och det är sån fart på vintern, så nu måste ni i näringen uppe i Sälenområdet börja fundera på hur ska ni hantera den här frågan med flygplatsen som nu är i Lima. Hur ska den då hanteras för att vi ska kunna få en helårsarbeten och helårsfunktioner här uppe? Det räcker inte med att nu vi har de här 17-18 veckorna, utan nu måste vi se till att vi får fart på sommaren så vi skapar fler arbetstillfällen helår och att de bosätter sig här. Så vi inte får bara en lämmertåg som kommer upp hit de här veckorna när vi har det här och sen åker de härifrån. Så att, och då behöver vi bygga. Och där har vi då varit inne på. I Lima har vi fört en hel del med diskussioner i Malmöhus styrelse om det här med området kring Guldkusten. Vi har fört en diskussion om vi skulle kunna eventuellt titta lite på vad heter vägen där vi bodde månad? Västra Långgatan, där finns det en tomt som Malungshem har. Vi har tittat på lite andra områden här om vi skulle kanske kunna bygga någonting.
Det har inte varit så jättestort intresse i Malmshems styrelse kring den frågan, utan kraften har hittills lagt på att vi måste bygga först och främst i Sälenområdet. Och där har vi då en stor process på gång nu, att förhoppningsvis anbud på att vi bygger ett antal lägenheter på Hagvägen, alltså det huset som är söder om centrumhuset i Sälens by. Och sen har vi tagit fram, tror jag, 17 eller 21 tomter uppe på Vikholmsvägen. Vi har köpt ett tomtområde norr om Hasses, som jag säger. De andra de kallar det något annat, Gästis eller någonting, jag vet inte. Men det är öster om Hasses. Och vi håller på att byta in mark för fullt om det går, för att kunna utveckla fler tomter och eventuellt också försöka få fram industritomter. Vi har en uppgörelse, jag har legat på, jag har slitit ganska hårt för att vi ska få fler poliser till dalgången, och lyckas nu få hit 10-12 poliser. Och där tänker polisen alltså bygga en helt ny polisstation i Sälenby. Och det detaljplanarbetet är i full gång. Så vi får väl se då hur mycket överklagningar och sånt det blir. Men låt oss säga att kanske om ett och ett halvt år sedan så kanske vi kan sätta första spadtaget på en helt ny polisstation i Sälen. Och då kan man säga som så, då är vi den enda kommunen som jag vet i Dalarna som har 2 polisstationer. Så det gäller ju för oss nu då att se till att inte försvinner alla resurser ifrån polisen i Malmö. Så att det finns 2 i våra långa kommun. Men det blir ett tufft arbete, men samtidigt så har vi i alla fall fått hit mer poliser mot alla oss. Och det kan jag säga, att inte det där flygfältet i Rima varit, då hade vi aldrig fått någon poliser hit. För det handlar om med gränskontroll, med tull och sådana här saker. Och det här var det som gjorde att nu inser man från staten att det här är ett måste. Men man jublar inte övriga Dalarna att vi har en sån fin utveckling, att vi får så mycket grejer trots allt. Så att min bild av våran kommun just nu, den är extremt positiv. Jag tror heller inte, det får man säga emot mig, men även om det nu pratas om att arbetslösheten ökar, det pratas om att vi kommer in i en lågkonjunktur, så har jag svårt att se att vi hamnar i någon jättedjup lågkonjunktur, eftersom vi har Sälenområdet. Och det kan ni bara, våren kommer om inte så glimt. Då ska ni göra en sväng upp på fjällen, så ska ni åka vilken, jag kan nästan lova, huvud på att vilken väg ni åker in där, så kommer det att stå en grävmaskin och bygga arbetsplats nästan varenda väg. Är det inte vatten och avlopp, så det är el, eller så är det någonting annat som händer efter nästan alla de här vägarna där uppe. Så det är enormt mycket expansion vi har. Och det ska vi vara glada för. Elverket räknar med att de kopplar på ungefär 300 nya abonnenter varje år. Och det är som en storstad. Så de som tror liksom att vi är liksom i världens ände, där det inte händer någonting, där det inte finns något positivt, försök att byta spår. Det är fantastiskt så mycket det händer. Helt otroligt. Och där har ju ni varit med och bidragit att vi är här, vi är nu på olika sätt. Så att jag är väldigt optimistisk, och jag tror att jag kommer kunna få ordning på reda på kommun till nästa val. När det gäller ekonomi och när det gäller struktur. Och jag tror att då har vi liksom börjat sett liksom framfarten av flygplatsen. Och jag tror att det kommer också att resultera att då har vi fått mer människor att flytta till våran kommun än vad som flyttar härifrån. Så jag är helt övertygad om vi ses om ett par, tre år. Så har vi stiger fort, och vi kommer att fortsätta stiga. Barnomsorgen, till och med, jag pratade med honom som är barnutbildningsnämndens ordförande igår. Det köar, vi gör fler avdelningar på barnomsorgen. Och i Malum har man haft
ett väldigt stort behov, så skulle länge behöva bygga ytterligare en barnomsorgsavdelning. Och sen kan jag nämna någonting då, om jag återgår till Lima. Vi har ju haft en diskussion i omgångar när det gäller skolområden. Där har jag gjort några försök och fört en diskussion om vi skulle gå in och köpa den här gamla vårdhemsdelen. Men min bedömning är att vi måste vänta till Vi får vänta tills vi får se hur det är med hyresgäster i fastigheten, om jag säger så. Och då får vi se vad vilket värde den här fastigheten kan ha i framtiden. Men priset just nu är alldeles för dyrt. Och då tror jag man skulle kunna göra mycket av den här fastigheten. För det är ingen dålig fastighet i sig. Utan man kan göra en hel del grejer kring den fastigheten. Det var väl lite synd kan jag tycka att man inte köpte den när man hade möjlighet. Men det är som det är nu. Det är ingen idé att gråta med spillmjölk. Men nu är det det som vi får försöka vara framåt. Jag tror Sten-Ove, fast jag skulle kunna stå till sex. Och du har ingen mer tårta. Så jag tror ändå att jag stannar där. Sen kan vi gärna ta en mer diskussion om det är andra frågor, andra funderingar som vi har. Ja, men jag har fundering på att ska ju byggas lägenheter i Rörbäcksnäs. Nej, det har jag inte gjort. Rörbäcksnäs, som är då en del av Lima, tror jag kommer att få en fantastisk utveckling. Det skulle förvåna mig mycket om inte Rörbäcksnäs kommer att få ett jättelyft. Jag sa väl att jag var på flygplatsen igår och träffade Aftonbladet, gjorde inte det. När jag åkte till flygplatsen så då tänkte jag att vi skulle åka så jag har lite tid. Så då åkte jag in några vägar där jag vet att det byggs hus i Rörbäcksnäs. Man kan inte tro det, men det byggs alltså flera hus i Rörbäcksnäs. Farsan han sa åt mig för många herrans år sedan, eller Kristina och mig. Ska du investera någonstans så gör det i Rörbäcksnäs. Jag tror han hade helt rätt. Det var jag tror. Jag tror att Rörbäcksnäs kommer att få ett jättelyft. Där byggs det på ett antal hus nu i Rörbäcksnäs. Det finns en byggare som enligt tidningarna och enligt byggnadsnämnden har sökt bygglov på de här lägenheterna som du tar upp, Sten-Ove. Och sen är det bara att hoppas att det blir. Man vet ju aldrig, ibland så söker man bygglov och ibland får man inte finansiering av banker och så. Men jag hoppas verkligen att det blir. För det ska bli ett lyft för Rörbäcksnäs. Och sen håller vi från kommunen hade haft liksom, tror Mats har 7-8 punkter som bara så här tog slut. På tal om de där investeringarna. Så att vi håller på att titta även där om vi skulle kunna ta fram mer punkter för permanent boende. Men även om det blir fritidshusboende så kommer ju Rörbäcksnäs och stärkas som by. Det kommer ju göra att det blir fler som går i affär, det kommer att bli fler som kommer att tanka och det kommer att bli förhoppningsvis fler barn som kommer att gå i skolan. Så jag skulle förvåna mig mycket när vi ses om 10 år om inte Rörbäcksnäs har fått ett jätteskjuts. Och när man står på flygplatsen, många har kanske varit på invigningen, en del många det vet jag. Då kan man, och är det klart, så ser man ju liksom från flygplatsen när du kommer ut där. Så fint, Rörbäcksnäs kyrka ligger där. Det är helt otroligt. Första gången jag var dit tänkte inte på det för de sa det, men ser du så fint det är. Och sen en helt ny väg till Rörbäcksnäs nu, så du kommer ju kunna åka så snabbt. Så jag tror väldigt mycket på Rörbäcksnäs. Det är som vanligt, nu ger mig micken kan jag stå och svamla hur länge som helst. Ja, jag har en fråga till. Han var anställd för socialstjäp egentligen. Det är ett sätt som lite dåliga.
Ja, det där är, det var bra du sa det där, för det var en av de frågorna som jag ändå tänkte att jag skulle ta med i det här kapitlet som jag tyckte var lite jobbiga frågor. Det är en kille som kommer ifrån, jag tror det heter Marks kommun eller någonting sånt nere i Västra Götaland.